Vi är en pandemi. Vi vet att det är många av våra medarbetare som sliter hårt varje dag i vår verksamhet för att klara att ta den verksamhet vi bedriver gentemot våra medborgare. När det jobbar på som hårdast så är det viktigt för oss allihop i vår kommun att vi nu tar ett större personligt ansvar. Och jag vet att det är jobbigt. Vi har gjort personliga uppoffringar väldigt länge. Men det gäller att vi försöker att se ljuset i tunneln. Och ljuset i tunneln för mig, det är det vaccin som inte känns allt för avlägset. Men vaccin är inte här riktigt än. Så det gäller att vi håller i och håller ut, som jag har sagt väldigt många gånger under den här perioden. Tänk på avstånden. Tänk på att vi håller avstånd till varandra. Gör verkligen det. Tänk också på att du som har möjlighet att jobba hemifrån, det har verkligen inte all i våran kommun. Så är det. Men du som har möjligheten, använd åt den de gånger det går. Du skyddar dig själv och du skyddar även din omgivning i större utsträckning om det fungerar. Det är lakom mot jul. Det blir en mycket annorlunda jul för oss. Det är väldigt viktigt att vi tänker på nu att vi har med oss den här pandemin i tanken, även om jag skulle önska att ni fick tänka på något helt annat. Under den här jul, nyår och 13 här som kommer, försök med allt ni kan, håll avstånd, begränsa den sociala kontakten så vi får bukt med det här och kan börja återgå till en mer normal situation tillbaka. Jag vet att det finns en kraft i den här organisationen. Jag har mycket stort förtroende för det som jobbar i vår verksamhet och jag vet att ni kommer att lyckas med det här. Men det har krävts uppoffringar för oss och det är många tår som sliter hårt. Vi gör det här nu tillsammans och går igenom denna pandemi. Jag önskar er en riktigt god jul, gott nytt år, trots de här förutsättningarna. Vi fixar det här nu tillsammans.